Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt 90EQ-avsnitt. Sist så spelade vi Toffes custom map inne på 90EQ i Survival. Och det kommer vi självklart fortsätta med nu. Ha det bra! Jag älskar när barnen backtrackar såhär. Ja, så man kan se tillbaks där man har varit. Eller level 5! Level 5, okej. Jag är ganska säker på att han faller. Så lätt ska det inte vara att komma vidare till level 5. Om alla fyra lampor lyser ute i hallen så har det öppnats en hemlig utgång som leder till... Nej, men vad fan är det han håller på med, jävel? Okej, alla lyser. Jag tror det är här uppe i vattnet. Troxar är någonstans i vattnet. Det är inte den här vatten. Okej, jag kollar andra vatten. Ja, det är den andra vatten. Okej. Neråt. Ja. Ja. Och det är natt igen så vi kan sova igen. Åh, nice. Checkpoint. Japp. Okej. Okay. Jag försökte precis att undvika att äta i ditt ansikte och du flyttade exakt med mig. Ja, men det är lugnt, jag smular i ditt ansikte också. Så. Ja. Okej. Okay. Vi kommer längre ner i pyramiden. Mm, det är fan läskigt. Oh, shit. Och okay, jävlar! Det är den här ökenstaden i Ocarina of Time. Ja, och vi ska få en båge. Ja, någonstans. Och en pil. Ja, jag fick en båge nu. Här är viktigt nu. Max en båge och en pil. Så att även om ni är tre så får man bara använda en. Jaha. Så att ni har en skytt. Mm. Okej, okay, men då skjuter inte jag med min båge då. Lägg tillbaka. Vi kan ju turas om. Och jag kör några skott och försöker. Ja, men de kommer ju dispana så du måste få in alla inom 5 minuter. Ja. Ah. Så det är lika bra att du kör alla bara. Direkt. Bra jobb du gör, Norris! Fan, alltså, vi är de bästa här. Jag bidrar med mycket. Alltså. Jag känner att Norris borde ha gjort det. Att han blir sämt. High five, Marcus. Ja, ha det bra. Ha det bra. Hur lång fisk är det? Fan, jag har ingen fisk. Jag tar en fisk och kan jag få en fisk. Om du hade en YouTube-kanal. Då hade du haft t-shirts där som du sålde där det stod ha en fisk och ha det bra. Här har du en fisk, fan. Jag vill ha det bra på ryggen så man kan vända sig bara ha det bra. Man behöver inte säga någonting där. Det är bara att vända sig och stassa fan och springa. Kom igen. Det kanske har gått 5 minuter nu, vi vet inte. Nej, jag tror det har gått typ 2. Yay! Där ja! Gött! Wow! Och där! Så slocknar de! Jävlar! Okay. Så jävla tajt alltså! Ja. Ja, men timing, ni vet. Alltså jag är grym. Nej, vänta, det var Norris som var grym. Precis, tack. Varsågod. Eller menar jag, ja. Level 6. Ja, kan vi sova? Ja, vi kan sova. Springer. Ha det bra. Kycklingar! Oj, vad är det här? Kycklingar? Jag har ett hål. Okay, här vi kan få ägg här. Jag var inte beredd. Vi kan ta äggen här ur. Jag vet inte om vi ska det. Oh, det kan man. Nej, det får ni inte göra. Och så jag antar att vi ska få ner. Vad finns det annars att göra? Det ja, vad finns det mer? Alltså, vi får kolla här borta. Ja. Här finns liksom... frön. Vi ska leda kycklingen. Ja, såklart. Vi ska skjuta ner den borta antagligen och sen leda kycklingen vägen. Vad kan vi göra? Vart ska vi skjuta ner? Så först måste vi få kycklingen att inte åka ner i hålet. Det är en kyckling. Ska jag få ner? Ska jag som händer? Ja. Ja. Nej, jag vet inte. Oj. Går det bra där nere? Här får du ett frö. Ah! Där har du ett frö. Knappen. Ja. Oh! Och den öppnar en sak. Ja, en till kista eller en till knapp. Jag vet inte vad den öppnar. Nej, jag vet inte heller vad den här knappen öppnar. Men vad, alltså kycklingen kan inte gå någonstans. Nu den måste växa upp. Ja, det kommer du. Stängde igen. Den stängde igen. Gör den? Ja, ah, den stängde igen så man kan leda den istället. Okej. Okay. Ja. Gött. Okej, okay, led kycklingen. Ah. Det är våran lillkyck nu. Kom. Vänta, hallå. Följer du med? Lille gulle. Ja, men kom, lille gulle. Kom, lille gulle.
Knuffa på den. Ja, knuffa på den. Jag knuffar över den över stupet här. Så. Ja, nu är det ju jobbigt att få upp den för en stege. Men är det inte för att båda håller så den blir confused liksom? Ja, jag kan ta bort då. Det här känns som det är Norris grej att lyckas. Han är ju den som sallar. Kan vi inte mata den med sånt så att den växer upp? Det kan vi göra. För det är nog bra att göra det, för jag tror inte den drar efter sig om man inte matar den. Eller det känns inte så i alla fall. Det är så lång delay mellan dem. Vart är Gullefjun? Där är Gullefjun. Gullefjun! Vi ska bara egentligen ha någon som står här borta och klickar på knappen. Alltså det är den enda som kan gå ner där också. Ja. För vi kan inte komma ner. Ja, vi kan inte komma ner där. Nu, han fick ett hjärta. Ja, men han är redo på det. Ja, han är vuxen. Om du gav han ett hjärta, då kommer han inte följa. Inte? Nej. Varför då? För att då letar han efter en soulmate istället. Men kan vi inte bara hämta ut 1000 kycklingar och hoppas att någon bara får... Ja, men de måste ju växa upp och så också. Jag tänkte det är lika bra att ha lite backups ifall. Ja, vi kan ju låta dem växa upp. Guys, Gullefjun är död. Va? Va? Bara hur fan dog den? Det här är det som är kvar av Gullefjun. Men varför dör du den? Gullefjun är död. Ja, nu vet vi i alla fall hur man får mat. Vill någon ha lite kött, rå kyckling, lite kärnmälla? Jag vill inte äta Gullefjun! Vi har en till Gullefjun, det är lugnt. Kom Gullefjun. Men för att spara er tid, det tar 20 minuter för en kyckling att växa upp. Den behöver inte växa upp, så skit i det. Behöver den inte växa upp? Nej, de följer. Men om man matar den går det väl snabbare eller? Ja, om man matar den så går det snabbare. Då går det fort. Men varför vill den inte fläkta hela vägen? Ja, för att jag trodde vi är två som... Det går att putta. Det är putti Gullefjun. Gullefjun. Kom igen Gullefjun. Men alltså, jag tror vi gör fel. Varför tar vi inte upp den i mitten? Alltså exakt, tänker det. Jag tror inte den kan klättra i stegen eller någonting. Nej. Så vi måste bara ta bort maten, gå över till andra sidan och ta fram den. Vi är inte så smarta ibland. Nej, fan det går ju dåligt när Toffe är smartare än oss. Alltså. Kom igen. Jag skapar fler Gullefjun. Var är Gullefjun? Han står här med mig. Ja, kan du göra så han ser mig? Nu. Han ser verkligen honom nu. Han har bara sina ögon bara dammlös nu. Alltså. Andra hållet Gullefjun. Han såg att han bara, herre. Nej, men om du håller så kommer han inte byta till mig. Ja, men han är 14 mil bort. Ja, men knuffa. Ah, nej! Han vill ha det Toffe. Nej, det är mig. Gullefjun. Hallå. Vänta, jag knuffar honom närmare här. Ja, men, så nära, inte närmare. Var inte närmare? Jag kollar på dig. Han kommer inte kunna se mig för blocket i vägen då. Vänd dig om för fan! Du vill inte sluta som din brorson. Ah, vänta. Ja, kom igen. Ja. Fixa nu. Kastar du precis ut hans brorsons kött i fejset? Nej, det gjorde jag inte. Kom igen nu. Så, putt ner han där bara nu. Ja. Och sen. Nej, jag följer inte längre. Här, du får din bror. Men ingen håller väl nu, eller? Jo, men det är en delay efter man har hållit innan de följer igen. Få ögonkontakt med honom. Jag tror inte ens hans ögon ens fungerar. Så, nu. Ja. Nej! Nej, men Gullefjun! Han stannade 3 millimeter. 3 mil ifrån. Men nu, bara, nu står han där vid sin döda bror. Och bara, alltså, vem var det som kastade hans döda bror? Nu har han fokus. Nu, kom igen! Ja. Nej, vad ska vi dörren? Det öppnade dörren. Vart? Ja, där borta. På andra sidan. Det var... Jobbig i den där jäkeln. Okej, okay, level 7. Här var... Oh, shit! Nej, vänta nu! Norris han inte med. Norris är instängd. Nej. Jag måste öppna åt Norris. Välkommen ut. Marken här försvann. Ja, vet du varför? Det är för när man lägger ner hönor där nere så ska den alltid... Alltså, allting ska nollställas. Ah. Så hönorna kommer ramla ner när man liksom är färdig med level. Det går inte att sova. Nej, det går inte att sova. Men jag är trött. Max NP, försök enbart utmana den på
en slash försök. Envaren får... Men det är parkour igen! Okej, okay, vi ja. Kör varsin okay. tuner. Okay. Jag börjar inte, för det känns som att om jag börjar så... Ja. Jag vet att du ville dra in en liten skrikgrej där, men det lär vi förstå vad du menar då. Jag gjorde det inte! Okej, okay, stavknappar du får vass 16 sekunder. Okej, okay, kör! Får man se hur det går till här? Ja, du får titta på det. Jag vet inte hur bra det går. Vänta. Men den var ju igång här hela tiden. Här kunde jag ju gå upp. Har jag missat ett till byggblock? Ja. Jag är rätt fyr. Har jag missat ett till byggblock? Ja. Okej, okay, men jag klarar inte oavsett. Nej, no, det är din tur. Oh, okej, okay, den också. Okej, okay, jag har haft 3 fails än så länge. Mm. Okej. Okay. Ja, Norris, ska du köra? Ja. Du klickar alltså, på knappen snälla. Där. Vart? Där aha. klickar du på knappen. Och sen spring. Alltså, vad fan var det där med jävla? Jag klickar på knappen igen. Jag måste klicka äta, på vänta. Igen. Jag har inte ens ätit för detta. Så nu. Spring! Nej! Jag kommer inte över dit. Oj, shit. Måste alla klara det? Nej. Nej, bara en. Ja. Oh, yes. Shit, han klarar det. Full fokus. Okej. Okay. Okay. Ja, då är det din tur. Då är det min tur. Jag väntar tills han är tillbaka om det stör någonting. Jag vet. Nej, det kvittar. Okej. Okay. You go, Adam. Ja, jag vill inte klicka såg... först, men jag tror att jag kommer vinna direkt. Nej, men alltså, det går inte bra. Ja, tredje försöker nu. Failer så igen är min tur. Jag behöver bara lite steaks, ni vet. Jag har lite mat. Jag har bara fiska på mig. Ja, jag har lite steak på mig. Du har jellybean, inte sans. Den flyttar sig precis. Ja, ja, jag kom in. Härligt. Okej, okay, level 8. Ja, jag sa ju att första gången jag kör så klarar jag ju det. Nej, det var ju tredje gången! Ni är för snabba! Ni är inte, för snabba! Inte i min video. I min... Vänta, stängde de in mig? Ja, jag fick öppna här igen. Ja. Men vadå? Är ja, den inte alltså, öppen i här? Nej, alltså... man får inte klicka på nästa knapp och stänga den för att man ska kunna köra... Okay, så man får vänta liksom emellan... Okej, okay, men då... Ja, det är det här blocket. Okej, okay, nu kör vi. Okej, okay, okay. Vad fan är det här nu? Åh, nej. Oj, ja, men vi har ju här. Vänta, klicka inte på någonting. Okay. Vi har någon display där. Jag gissar på att vi ska få alla de där tända, typ. Är någonting sånt. Ja, här borta har vi en parkour. Som... Nej, det är inte riktigt. Det är inte nej. En parkour. Det är bara... Det är ett mönster. Ja, det kan vara knappar vi ska trycka på. Vad är det? Så, ja, det egentligen kan är det ju... Vad ser ut här för? Ja, det är ett jävla konstigt. Ja, för att man ska kunna kommunicera med sin, liksom, polare. Fast det... Det finns liksom för många här. Det är liksom 1, 2, 3, 4, 5. Det är inte jättemånga här. Okej, jag testar och klickar på någon knapp här då. Hur många är det på den här sidan? Vad händer då? Det är bara 3. Ingenting. Ingenting händer. Okej, om vi testar. Det kanske är någon delay på den. Klicka här. Okej, nu lyser 2 stycken. Lyser 2 stycken? Jaha. Okej, kolla andra rummet, vad som hänt. Ja, jag kollar andra rummet. Eller vänta, vad ska komma? Vänta, va? Det låter som pistons rör sig. Men klicka på den och den, vad händer då? Det lyser en. Men jag klickar på den och den. Släcks. Det verkar vara någon kombination. Vänta, Marcus är kvar där. Mm. Det har inte hänt någonting här inne. Okej, okay, om jag tar och klickar på lite här. Jag klickar på alla i en rad här. Mm. 2 tändes som släcktes då. Ja, men jag tror det är nollställare. Alltså, du måste trycka på dem i rätt ordning, liksom. Jo. Mm, så vi måste hitta kombinationen. Liksom. Kanske inte en rätt ordning, men rätt knappar. Alltså, det är ju på varenda vägg, liksom. Ja. Frågan det är kanske är ett mönster vi ska följa, liksom. Ja. Upp, upp, upp. Ner, upp, upp, upp.
Men det matchar ju liksom inte på den andra sidan. Nej, då släcks den. Så det är den på mitten. De kommer gå i en ordning här då. Okej, men jag tar och kollar andra okej, rummet. Så de och ser tre. Oh. Men så rakt upp. Och sen är det ner. Ja, men det är grejen här också. Ja, exakt. Så, sen ner igen. Och sen men det finns ingen mer ner igen. Nej, det är sant. Det finns ingen mer ner. Ska jag testa upp igen? Upp ett steg eller upp två steg? Eller ska jag stanna nere? Man kanske stanna nere kanske. Ja. Ja, alltså det är bara att testa sig fram. Jag vet inte om det... Ja, så en, två, tre. Här är jag. Nej, okej. Okay. Det är taket den går efter, är det? Så gör så du drar. Dra upp tre, eller dra upp de första tre. Och sen hela vägen ner igen. Yep. Sen ska den upp ett steg. Vänta. Upp, upp, ner, ner. Upp ett steg. Och sen ner ett steg. Oj. Vad hände? Vänta. Är du längst ner nu? Ja, jag är längst ner nu. Då ska du upp ett steg. Och sen upp ett steg igen. Japp. Och sen fortsätta samma. Längst upp. Ja. Sådär. Yes. Oh. Oh. Så det är bara... Det var bara decoys alla andra. Det var bara... Taket var rätt. Ja. Taket exakt. Var den enda som var tre på. Nej, vänta. Vad stod du på den? Han stod ner bara. Okej. Okay. Okej, då kan vi... För den kommer ju resetta allt. Ja, kunde. Okej, okay. Gött. Oh, jag ser ju... Oj, jävlar! Det här, nu fick jag slut på idéer, så nu måste han fylla hela pyramiden liksom längst ner. Ja. Åh nej, det är under vatten. Åh okay. Nej, okej. Okay. Ja, då är det skillnad. Det är bra att man har bra boots det, i alla fall. Alltså, jag ser inte ett jota, alltså. Åh nej, det är vattenlabyrint. Är det? Okej, okay, jag tar höra. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Ja, på den här sidan, på höger sida fanns det ingenting. Nej, min fortsätter här. Tog du vänster eller höger? Jag tog vänster. Eller alltså, jag hoppar alltså mitt i. Jag ser ingenting. Det finns en spindel här. Dra upp brightness. Options, video settings. Jag hittade en väg ut. Jag är ute. Nej, är det ett hål? Ja, det är hål ut. Nej, vad fan är det? Bygghålet? Har jag vunnit, eller? Nej, vart är bygghålet? Toppe. Här är bygghålet. Nu ska vi se, jag måste jobba. Här är Marcus. Ja, hej. Vad var bygghålet? Bygghålet är här borta, så vi kan fly. Ja, fan, vi bra! Kan... Jag vet inte var den här helvetes pyramiden längre. Vi kan fly. Ja, men frågan är om det är slutet eller om det är ett failhål. Ja, det är liksom bara ett hål vid ingången. Där ja, men ni har hittat rätt. Ni har hittat ut. Okay. Grattis! Oh, okej, okay, fan! Ni har hittat ut ur helvetes pyramiden! Yeah! Yeah! Ja, det här var jävligt grym faktiskt. Det kändes inte som att man var inne på 90 EQ där. Nej, nej. Alltså det här nej, kunde vara en helt inte. Egen grej. Nej, är det ett hål inne i pyramiden där borta? Ja, här nere. Nej, här bredvid. För mig är det ett bugghål där borta. Ja, men det är alltså grejen är att den är så satans stor den här så att den laddar inte in helt. Fan, cool test, testa flyget varv runt så får du se liksom. Ja, du tror att vi kan flyga med alla våra grejer in i en kista? Nej, just det, ni måste springa upp för trappan som jag har byggt här i typ 2 timmar. Ja, men jävlar, det var en jävla. Jag kommer cool Norris ut här. Vi Norris? Ska vänta på han. Va? Vadå? Kommer du ut? Eller? Nej. Ja, då får han vara inne i helvetes pyramiden. Ja, han är fast. Ska vi vänta på Norris eller ska vi gå? Ni kan gå. Lämna mig här. Men säg man inte vill ha fisk. Nej, ni kan gå. Ha det bra. Ni kan gå utan mig. Nej. Nej. Han dog helt. Det är nu det hade varit så här liksom, att han bara sov i första sängen. Ja, så att han kommer han upp här. Teleporterar hela vägen upp liksom. Alltså det är ju en sån stor trappa. Ja, man kan inte se det liksom.
Men jag hittar inte ut den här skiten. Vänta, om vi går ner här blir vi inte fast igen. Nej, nej, det är bara om vi går igenom första dörren. Ja. Yes. Är hela pyramiden resetad nu? Hade man kunnat spela den direkt igen? Jajamän. Jävlar. Det helt nollställd. Ni får gärna gå ut och kolla på redstone-kopplingarna om ni är sugna. Ja, jag vill fan se. Varsågod. Åh, oh, jävlar. Okej, vänta. Jag måste flyga inne. Jävlar! Det ser ut som en bugg. Ja, men alltså, det ser ut som det här är inkopierat från Creative. Alltså... Ja. Här. Oh. What, vad var det? Ja, du hörde. Ja, du hörde med flygen. Nej, det sprängdes. Va? Det är en liten alltså, ö här nere. Ja, är det här pyramiden? Nu ska du bara fylla i hela pyramiden också. Ja, precis. Ja, fylla i den här jävla skiten. Men som ni ser så finns det ju plats för att bygga typ 100 banor till. Ja. Ja. Jo, så ja, det sista fallet var det sista fallet bara för att det inte skulle göra mer. Liksom. Det var tvungen att gå hela vägen. Men mitt största problem är att jag kommer inte på flera banor jag kan göra som går att resetta i survival mode. Ja, resetta är det svåra. Ja. Men det här är mitt första riktiga redstone-bygge, så keep ja, men det är ju... Det är ju riktigt bra då. Men alltså det här var ändå en bra custom map. Oavsett om det var creative eller inte. Alltså det är väldigt mycket banor på så här Minecraft custom map-sidan liksom. Som är mycket sämre än detta. Ja. Mm. Och då har de använt creative liksom. Mm. Och command blocks och andra grejer. Och den behöver inte vara resettbara liksom. Nej, exakt. Mm. Och det här fixar liksom biffen. Eller jelly beans i mitt fall. Ja. Okej, okay, då är kartan klar och vi har haft 3 stycken som har faktiskt klarat av hela kartan och överlevt. Nästan alla har överlevt hela vägen. Men ja, de är här i alla fall. Hur har det gått, hallå, pojkar? Jag vann allting. Jag dog. Och jag klarade alla challenges åt de här två. Ja, det var jävligt coola morgon faktiskt. Ja, mm. Det funkar. Ja, ingen kommentar. Ha det bra. Jag förväntar mig en till. Ja, en det till. Är också. Ja, en till. Oh, imorgon Jesus. Typ ungefär. Ja, men jag fixar det tills imorgon. Ja, härligt. Minst lika stor. Om inte större. Ja, exakt. Måste vara en förbättring.